Välkommen till Radio Stockholm. Nu blir det barnprogram. Det fanns en sak som Sylvia ogillade mer än någonting annat, och det var att öva på pianot. Hon mer än ogillade det, hon hatade det. Varje gång när hon satt på pianostolen och försökte få fingrarna att göra så som det stod i notboken framför henne, så lät det tum-tum-tum, tumma-tum-tum-tum. Tum, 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 tum. Nej, skrek hon förargad, jag kan inte spela det där avskyvärda stycket rätt. Tumma-tum, tum, Tumma, tumma, tum, tum. Åh! Pang! Sylvia slängde igen locket på pianot. Jag kommer aldrig, aldrig att öva mera, utropade hon och hoppade upp från pianostolen och sprang mot dörren. Olyckligtvis öppnades just då dörren och hennes mamma kom in. Hej, Sylvia! Du kan väl inte det där stycket ännu, eller hur? frågade mamma. Nej. Och "'Jag kommer inte att lära mig det heller', sa Sylvia.' 'Jag hatar att öva.'' "'Jag hatar det där gamla stycket. Jag hatar det gamla pianot.'" "'Men kära Sylvia', utropade mamma, 'det här duger inte.'' "'Inte får du ge upp så där fort. Man kommer ingenstans här i livet'' ''utan ansträngning. Om det inte lyckas första gången, så får man försöka igen.'" "'Jag vill inte försöka igen', sa Sylvia." och plutade med munnen. Nåväl, låt mig visa dig vad man kan göra av stycket. Därmed satte mamma sig ner vid pianot och spelade genom stycket. Det gick så lätt och lätt så vackert att Sylvias dystra uppsyn småningom försvann. Ja, det går lätt för dig, sa hon, men jag kommer aldrig att kunna spela det så där. Visst kan du det, min kära flicka, sa mamma. Du kommer snart att kunna spela det här stycket mycket bättre än jag. I alla fall så vill din lärare att du ska spela på skolkonserten till jul. Jag, utropade Sylvia, ska jag spela på skolkonserten? Haha, ha. tänk vad alla skulle skratta åt mig då. Jag förstår inte varför du inte skulle spela, sa mamma. Det kommer att bli andra små flickor som spelar liknande stycken och det finns inget skäl alls varför de ska vara bättre än du. Det enda du behöver göra är att hålla på att öva. Öva, utropade Sylvia. Åh, vad jag hatar det ordet. Det ska du inte göra, sa mamma. Men det menas bara att lära sig något genom att göra det om och om igen. Om och om igen, upprepade Sylvia. Det är det som är det värsta. Hur jag än spelar så blir det aldrig lika två gånger. Kom nu och öva en gång till så får vi se. Motvilligt gick hon tillbaka till pianot och började spela medan mamma gick in i köket och fortsatte sitt arbete. Tum-tum-tum, tum-tum-tum-tum. Åh, det går inte alls bra. Jag kan inte få det riktigt, sa hon och började gråta. Hon kände att hon helt enkelt inte kunde fortsätta en gång till så hon gick till soffan och grät ut. Kanske var hon för trött, inte vet jag men snart sov hon djupt. Nästa ljud hon hörde var sitt eget namn som utropades från plattformen i skolan. Aulan tycktes vara fullsatt av flickor som var klädda i sina bästa klänningar Sylvia gissade att det måste vara julkonserten. 'Sylvia Berggren kommer nu att spela en förtjusande sonat i D-dur för oss.' Sylvia började. Var det verkligen hon som skulle spela? Tydligen. Hon tittade på sin klänning. Ja, hon var klädd i en mycket vacker klänning som alla flickorna säkert skulle beundra. Det skulle vara trevligt att gå upp på plattformen framför dem allesammans och vad stycket beträffade, ja, hon skulle göra sitt bästa och sedan skulle det bli underbart att få höra alla klappa händerna. Kanske de ville att hon skulle komma upp på plattformen igen och spela ett annat stycke. Och nu höll de på att applådera. Sylvia rodnade och kände sig mycket lycklig när hon gick mellan bänkraderna fram till plattformen. Fortfarande leende och rodnande satte hon sig ner vid pianot och tittade på stycket. O, och Fasa, det var just det stycket som hon hade hatat att öva. Och vad hon önskade att hon hade lärt sig det ordentligt. Om hon åtminstone bara hade övat flitigt. Men nu fanns det ingen möjlighet att gå tillbaka. Kanske flickorna inte skulle upptäcka felen. Tum, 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 tum. Tumma, tum, tumma, tum tum, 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 tum. Ha, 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 kom det från någon av bänkarna. –Shh! viskade fröken. Dum, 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 –Ha, Ha, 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 skrattade någon högt. Ho, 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 köpte en annan flicka som förgäves försökte att behärska sig. Det blev för mycket för Sylvia. I drömmen slängde hon igen locket på pianot och rusade ned för plattformen. Pang! Vad är det som står på? skrek mamma och sprang in i rummet. –Vad? Har du slagit ner min blomkruka från fönsterbrädet? ropade mamma. Var då, var är jag? sa Sylvia. Jag trodde att jag var i skolan och spelade på konserten. Jag önskar att du hade spelat på pianot, sa mamma och böjde sig ner för att ta upp blomkrukan. Jag tror jag ska öva efter det här, mamma, sa Sylvia suckande. Det var verkligen förfärligt. Jag gick fram till plattformen och upptäckte att jag inte kunde spela alls. Jag vill försöka igen. Det vill jag verkligen, mamma. Det gjorde hon också. Och konserten blev mycket lyckad. Och nu tror jag nog att vi hinner med en berättelse till. Agneta, Agneta! Det var mamma som ropade att hennes lilla flicka skulle komma in och äta. Men ingen liten flicka hördes av. Mamma ropade igen. Kom genast Agneta, maten kallnar. Alltjämt tyst, inga små klapprande steg. Det var besynnerligt, sa mamma för sig själv. Jag undrar vad hon nu har för sig. Det har väl inte hänt henne någonting. Det kanske är bäst att jag går och tittar efter henne. Mamma gick ut och efter en liten stund sökande fann hon Agneta bakom det stora skjulet i trädgården. Här promenerade hon fram och tillbaka med sin dockvagn och försökte se så märkvärdig ut som möjligt. Agneta, hörde du inte att jag ropade på dig? frågade mamma strängt. Jag tror inte det, svarade Agneta och fortsatte sin promenad. Ja, kanske att jag hörde, men du förstår... Men du förstår, sa mamma, när jag ropar på dig så ska du komma. Jag vill att du ska komma genast när du hör att jag ropar. Och, men du förstår, svarade Agneta allvarligt, jag är en prinsessa. En prinsessa, sa mamma och försökte låta bli att skratta. När blev du det? Jo, det blev jag alldeles nyss. Jaha, lilla prinsessan. Men du gör nog i alla fall bäst i att komma in och äta när mamma ropar. Nej, det kan jag inte, sa Agneta fortfarande mycket allvarlig. Du förstår, mamma, att prinsessor gör precis som de vill. Gör dem, utropade mamma. Gör dem! Det kanske finns prinsessor som gör som de vill men det tror jag inte att den här lilla prinsessan gör. Kom nu med in och ät. Sedan kan du leka prinsessa hela eftermiddagen. Agneta kände igen den där glimten i mammas ögon och visste att det var bäst att följa med henne in. Här spelade det tydligen ingen roll om man var prinsessa eller ej. Olyckligtvis hade mamma just den dagen lagat sådan mat som Agneta inte tyckte om och nu beslöt hon sig för att inte äta. Ät nu, sa mamma. En liten flicka måste äta om hon ska kunna bli frisk och stor och stark. Varför äter du inte? Du har ju ätit ärtor, potatis och kol många gånger förut och tyckt om det. Idag vill jag inte ha det, sa Agneta och sköt ifrån sig tallriken och smörgåsen. Mamma tittade på sin flicka. Hur är det fatt med min flicka idag? frågade hon. Du förstår, sa Agneta, jag är prinsessa nu och om jag inte vill äta så behöver jag inte. Jag undrar i alla fall om du är riktigt frisk, sa mamma. Ja, jag är frisk, sa Agneta och nickade med huvudet så att hennes mamma måste le. Tala om för mig, Agneta, sa hon, var du får alla de här lustiga idéerna från. Hur kom det sig att du fick för dig att du skulle vara prinsessa? Det är en hemlighet. Jag förstår det, men du kan tala om det för mamma, eller hur? Då får du inte tala om det för någon människa. Nej, naturligtvis inte. Du förstår, min kamrat talade om det. Hon sa att mitt namn var ett prinsessnamn och att alla som heter Agneta är prinsessor. Så då är jag också en prinsessa och behöver inte göra vad andra säger och jag behöver inte äta det jag inte tycker om. En prinsessa får göra som hon vill. Du lilla Agneta, utropade mamma. Vilka lustiga idéer små flickor kan få i sina huvuden ibland. Tror du att prinsessorna alltid får göra det som de tycker om? Får de inte det? undrade Agneta lite förvånad. Det säger i alla fall Greta att de får. Jag tror inte Greta vet så mycket om det, svarade mamma. Prinsessor måste tvärtom göra precis vad andra säger och särskilt när de är små. När prinsessan Agneta var liten fick hon en mycket sträng uppfostran. Varje morgon klockan sju blev hon väckt. Gick hon upp genast? Naturligtvis gjorde hon det, som mamma, precis som små flickor ska göra. Sedan skulle hon äta frukost, gå ut på en promenad och sedan måste hon vara inne och läsa sina läxor. Måste prinsessor läsa läxor? De måste läsa mycket, som mamma, och eftersom prinsessan Agneta inte gick i skolan kom det en lärare hem till henne och såg till att hon lärde sig det hon skulle. Hon hade lektioner hela förmiddagen och klockan ett åt hon lunch och hon fick absolut inte säga att hon inte tyckte om maten. På eftermiddagen gick hon ut på en promenad igen och sedan måste hon läsa läxor till klockan fyra. Sedan skulle hon äta middag och så fick hon leka en liten stund men sedan måste hon gå och lägga sig ganska tidigt. Kunde hon verkligen inte göra som hon ville, undrade Agneta och var mycket förvånad. Nej, lilla Agneta, sa mamma, det skulle inte ha varit bra för henne. Du förstår, kungen och drottningen ville att hon skulle bli en fin och väluppfostrad prinsessa. Om hon fått bli en slarvig och olydig liten flicka skulle ingen ha tyckt om henne. Det blev tyst en stund. Mamma, sa Agneta, med en ganska bekymrad min. Är du alldeles säker på det här? Måste alla prinsessor vara så där snälla? Jag tror det, sa mamma. Då tror jag att jag fortsätter att vara en vanlig liten flicka. Du lyssnar till Radio Adventskyrkan och det här var ett barnprogram i serien Solglitter Arthur Maxwells Bedtime Stories Sanna berättelser om barn